Vi vet alla att livet är bräckligt och att när som helst så kan i princip vad som helst hända. En som jag vet skriver under på det där är artisten Peter Lemark. För några år sedan så drabbades han av cancer och precis när han var på väg ut ur det så var det hans frus tur. Nästa vecka släpper Peter skivan Den tunna tråden som jag tycker är hans starkaste och bästa. En rak och naken berättelse om den här tiden när livet och det man älskar plötsligt riskerar att försvinna. Jag, fotograf Micke Malm, hälsade på hemma hos Peter. Jag sitter i natten med några gamla vänner, Patsy Cline och Wolf och några andra jag känner. Jag ser ett liv passera genom ett nyckelhål. Här bland levande och döda höjer vi en sol. Vet du det, att vi firar 10-årsjubileum i år, du och jag? Okej. Okay. Vad är det? Pappersbröllop? Precis. Eller vad är det? Jag tänkte på det. 10 år sedan jag lyckades övertala dig att vara med i Nyhetsmorgon. Ja. För en live-intervju, vilket för det första inte är lätt att få med dig på. Det var då jag hade med gitarren, va? Ja. Var en journalist. Han kom ifrån Småland. Han ville så gärna till TV4. Yeah, yeah, Jesper Börjesson. Yeah, yeah. Du hade inte gjort intervju på många, många år innan dess. Och där satt du direkt sen och lovade saker som du sen var tvungen att hålla, eller hur? Jag lovade en turné, det blev det också, 2007. Mm. Ja, det var roligt, 10 år sedan. Ja. Men Peter, det är ju när vi sitter här och vi ska prata om nya skivan som jag tycker är det starkaste och mest personliga du har gjort någonsin. Känner du själv så också? Ja, jättesvårt att bedöma det. Folk i min omgivning har kommenterat det här också, att det är personligt. Och det, då har vi den här frågan som är så här, vad är personligt och vad är privat? Och privat verkar vara någon sorts nedsättande ord. Personligt är mer uppskattande. Jag kan inte svara på det, jag gör det jag gör liksom så här, va. 2015, förra året, gjorde jag inte ett förbannat piss som har med musik att göra. Eller skapande att göra på något vis. Så var det ju så mycket, alltså med Monikas cancer 2014. Det är inte avslutat för att strålningen och cellgiftbehandlingen är avslutad. Utan det var en massa biverkningar som fortsatte under 2015. Så att det var väldigt mycket som pågick. Så jag hade ingen ro att sätta mig ner och skriva. Och jag var inte intresserad av det heller. Jag hade idéer, men jag kände, varför ska jag göra en skiva? Det finns ju så väldigt mycket bra svensk musik och lyssna på, varför ska jag göra en till? Vit, skallig, snart 58-årig man. Varför? Men din skivas längd, det är ju som en LP. Det är den gjord för en LP. Och det var, så skrev jag låtarna och så spelade vi in det också. Så jag hade låtordningen klar redan när vi spelade in skivan. Mm. Men grejen är att min känsla med album, det är inte nostalgi. Utan det handlar om att jag tycker att albumformatet som det har råkat blivit, att du har 20 minuter på en sida, 20 minuter på den andra sidan. Det är perfekt för den typen av vad vi kallar för populärmusik som jag gör. Men om det nu är så att jag ska i fortsättningen släppa någon sorts filer med ett frimärke som omslag, då är det inte kul längre. Då skiter jag i det här. Då, jag kommer väl att skriva låtar, men jag släpper dem inte. Då får du komma hem hit och lyssna på dem. Jag spelar dem för dig. Jag gör i och för sig gärna, men... Surprise, surprise. Men du, om vi pratar om själva innehållet då, så är det, och det är kanske det jag också menar med personlig och ibland på gränsen till privat också kanske. För både du och din fru Monica har genomgått ett helvete. Ni drabbades av cancer båda två. Du 2009 tror jag det var, och Monica då för 2 år sedan. Va? Och det har naturligtvis präglat ert liv enormt mycket. Ja, och hur länge har du velat skriva om detta? Eller har du ens tänkt att skriva om detta innan? Nej, det var när jag började skriva i februari. Och jag är ju, som du vet, så jag har väldigt svårt att skriva om hur det är att vara en brittisk soldat i en skyttegrav under det första världskriget. Jag skulle kunna göra det, men det skulle kännas lite påklistrat, tror jag. Mm. Utan det jag gör bäst är att skriva om sånt jag känner till. Och vad känner jag till? Ja, mitt liv, mina tankar, mina fantasier, mina drömmar. Därför blir det bäst när jag skriver om mig själv. Det är ju ingen cancerskiva. Ordet nämns ju aldrig någon gång.
Och min frus namn nämns aldrig någon gång. Inte ens att det ordet hustru eller fru nämns någon gång. Utan vad skivan egentligen försöker... Nu tänker jag efter vad jag försökte säga, utan där tänkte jag inte när jag skrev låtarna. För jag skriver ju bara och tänker inte på vad jag skriver. Men det handlar väl i så fall om... Vid 58 års ålder så har jag förstått livets ändlighet. Att livet faktiskt tar slut. Det tänkte man inte på när man var 20, 21, 22, 23, 24, 25. Då var det bara en autobahn. Yeah! Vi ska framåt. Party on! 58 år, då känner jag att okej, jag vet att livet är ändligt. Jag vet också att livet är väldigt sårbart. Och att man kan inte ta så in i helvete mycket för givet. Utan det gäller att försöka leva, vilket är jättesvårt, verkligen i nuet och en dag i taget. Jag viskade allt blir bra, fast det var en lögn. När giftet for runt i ditt blod fanns bara väntan kvar. Och jag skrek åt en gud jag förbannade nyss. Låt henne inte dö, låt henne inte dö. Den tunna tråden mellan vitt och svart. Du tar ju oss med på en emotionell resa. Alltså, jag tror så här med den, just den låten eller andra sånger på skivan. Mm. Att det måste ju vara fler än jag som har upplevt det här. Alltså, nu pratar vi inte om den specifika sjukdomen eller någonting. Men just den här utsattheten. Mm. Om jag tolkade rätt då, så första sidan så att säga. Du har ju hört det. Ja, jag har hört den och jag tolkade som att det är ju en del och nästa sida är ju del två så att säga, som är lite mer, den är mer hoppfull och så vidare. Men där ställer du också frågan lite grann och funderar lite grann kring vad det här gör med en relation. Sådana här saker kan ju påverka en relation på flera olika sätt. Eller två olika sätt. Antingen blir man tajtare eller så går man varsitt håll. Och det sjunger ju den här något närmare nära om att någon blir förälskad i sin spegelbild som speglas i någon annans blick. Just det här att skilj på kärlek och förälskelse. Menar, det finns ju väldigt, hur många låtar som helst som vi tror handlar om kärlek, men de handlar om förälskelse. Pulsar som bränner och kåthet. Och egentligen är man kär i känslan. Och kär i den man ser i en annans blick, sig själv. Jag tror det handlar om att, i alla fall i vårt fall, att det grundar med en vänskap med mycket humor. Och sen det viktigaste av allt, det handlar om kommunikation. Något närmare än nära, mycket mer än tätt intill. Något närmare än nära, en livshistoria om du vill. Något närmare än nära. Men så vad står du idag då efter nu kommer skivan släppas och alla kommer få ta del av det här och så vidare. Men vad står du i livet idag eller ni liksom? Hur mycket liksom vågar man hoppas på livet efter att ha varit med om en sån sak som ni har varit med om? Det är som sagt, det är det här oerhört, oerhört svåra. Försöka leva i nuet. Det är det tuffaste som finns. Och känna att det där jobbiga, det är imorgon. Det behöver jag inte tänka på nu eller oroa mig för. Det kommer imorgon. Då ska jag göra det och det och det som känns lite jobbigt. Men just nu sitter jag här och pratar med Jesper. Och det är rätt trevligt faktiskt. Jag känner mig lugn och det blir bra det här. Alltså, jag har ju aldrig haft några planer för framtiden. Jag har ju faktiskt aldrig haft det. Jag halkade in med en enorm glöd och en enorm eld i arslet. Så lyckades jag genomföra dröm jag hade som tonåring i Trollhättan. Att få kunna leva på att skriva låtar och framföra musik på skiva. Det är ju helt sanslöst. Jag är så privilegierad så att det borde ge mig en smäll. Tack. Så jag har inte gjort några stora planer. Det jag skulle vilja göra är kanske resa lite. Jag gillar inte att åka till så här
Kanarieöarna och ligga på en strand en hel vecka, då får jag spatt. Jag är alldeles för otålig för det. Men resor jag gillar att göra, det är att åka till ställen där, bildningsresor kallar jag det. Men du, en annan typ av resa man kan göra, det är ju en resa som jag tror att många av dina fans hoppas att du ska göra, nämligen att ge dig ut och spela i landet. Kommer det bli något sånt? Jag gjorde min sista konsert 2014 på Skeppsholmen. Och det var så där att allt var så perfekt den kvällen. Det kunde ha gått åt helvete, det hade kunnat ösregna och scenen skulle kunna blåsa bort. Men det var ju så fruktansvärt perfekt med mörkret la sig, sommarstockholm visade sig från sin allra bästa sida. Det var så jag tänkte då. Alla som vill se mig live får chansen att se mig live en sista gång. Sen är det över. Och jag kan inte komma tillbaka 2 år senare. Jag skojar bara. Men jag tror att det är många av dina fans som sett att du gärna hade brutit det där löftet. Men du kommer inte göra det alltså? Nej, inte som jag ser det nu, nej. Sen blev jag 20, herre över min jord. Jag hade inga tvivel, gjorde konsten ord. Jag var obeveklig, galen och besatt.